Jag en bollar på växten, nej, kan inte jag heller. Vem håller framför? Sådär, sådär. Oh, nej, nej, nej. Där, ja, där. Sådär, nu kan jag inte måla av mig heller. Nu ser jag, nu drar jag en extra. Och där står du skitbra faktiskt. Sen så... Ja, där fick han smaka. Och han får ont nu. Han har ont. Konstigt, han blir vivad i facet varje. Oh, han han klarar sig inte här. Det är en tidsfråga. Jag passar det bara. Ja. Nej! Wow! Han är ut? Ja, han kom ut. Oh. Han sprang ut. Ska vi... Ska vi vänta? Santos mot hans flex var lågare. Åh, tack att ni lämnar mig! Oj, du? Nej, Sinistar dog. Dog han? Japp. Ja. Han dog! Gå ut två sekunder.